Vi har ju pratat ofta om hur viktigt det är att få upp farten när det gäller omställningen. Och det är ju naturligtvis en viktig faktor för både hållbar och konkurrenskraftig produktion. Och produktion 2030 är just ett sådant innovationsprogram. Och det ska vi prata mer om, vad det handlar om och hur långt man har kommit. Och därför har jag med mig Johan, professor Chalmers. Anna från Högskolan i Skövde. Och Anna från MITC. Bra. Jag tänkte jag skulle börja med dig, Johan. Du är ju onekligen nestor i de här sammanhangen och har sett många innovationsprogram och forskningsprogram komma och gå, antar jag. Vad var målsättningen med detta och har ni lyckats? Produktion 2030 ingick i en helt ny generation innovationsprogram eller forskningsinnovationsprogram som skulle snabba upp processen och se till att industrin mycket, mycket snabbare fick resultaten ifrån forskningen att kunna använda och skapa konkurrenskraft och öka hållbarheten och så vidare. Och vi får ju alltid höra det från akademins sida att det går för långsamt och det blir bara saker som står på hyllan, det blir doktorsavhandlingar och så vidare. Men hur ska vi kunna använda det? Så här tog ju Vinnova och Energimyndigheten och Formas tag i det här och sa att nu ska vi ha en ny typ av program som kanske snabbare kan forma saker som man kan använda i industrin. Och då har vi, för att bli väldigt snabbfotade då, så hade vi fyra ben faktiskt på den här organisationen. En är forskningsprojekten i en ganska traditionell form. En annan är vad vi kallar för små och medelstora företag, insats mot direkt mot dem. När vi gör teknikkursshoppar, vi tar forskningsresultat, tar hjälp av industriella utvecklingscentra och pratar direkt med de små företagen. Och då kan de ta till sig detta långt ut i landet. Vi har gjort över 150 nedslag runt om i hela Sverige kring det här. Tredje delen var utbildning. Och då är det utbildning, forskarutbildning. Vi har en forskarskola med 30 kurser, nationell forskarskola där 13 universitet i Sverige deltar. Hjälps åt att skapa väldigt bra forskarutbildningar. Så inte varje högskola för sig behöver bygga upp sina utbildningar. Och sen har vi en internationaliseringsdel också där vi försöker se vad gör man i resten av världen. Så att vi kan inte sitta här i Sverige och tro att våra internationella bolag ska kunna leva på det vi bara skapar här i Sverige. De har ju andra konkurrenter som är globala och då måste vi också vara globala. Så med hjälp av de här fyra instrumenten så har vi fått upp hastigheten på idé till resultat och effekt. Skulle du säga att detta är unikt? Jag tror att det här som, det är inte bara vårt program, det finns ju flera sådana här strategiska innovationsprogram, men jag tror att vi har lyckats väldigt väl med att förvalta det här som Vinnova och andra bad oss göra, nämligen att få alla samverka för att det ska gå bra. Industrin sitter i vår styrgrupp och är med i våra projekt och det vi har haft över 500 olika företag eller organisationer som har varit med i våra projekt. Vi har nått ut till kanske 600-700 olika småföretag i Sverige totalt sett. Så jag tror vi har lyckats bra. Det här samarbetet mellan högskolorna tror jag är unikt. Jag har inte sett det någon annanstans i världen faktiskt, att 13 universitet samverkar. Och hur är er koppling då? Er tre? Ja, jag har jobbat mycket i de projekten som Produktion 2030 har haft i de här olika benen som Johan har beskrivit. Och vad gäller forskningsprojekten så har ju grunden i de här varit just att det ska gå snabbt från akademisk labb ut i produktion. Och de utgår mycket från företagens behov och också förutsättningar för att lösa de problem som företagen faktiskt har och att komma snabbt ut att kunna nyttja resultaten. Anna? Mm. MITC är en samverkansplattform, en långsiktig samverkansplattform som ägs av industrin men är kopplad till Mälardalens universitet. Och vi ser ju verkligen den här vikten av att samverka kring produktion. Ofta vet inte företagen själva vilka behov de har, utan när man samverkar tillsammans med andra företag, tillsammans med flera universitet, så kommer det stora effekter. Och det där är viktigt att komma ihåg, tror jag, för att det är stort fokus på nya produkter när det gäller hållbar omställning och så, hur vi ska klara det här. Men det är faktiskt
produktionen som står för ett väldigt stort värde i vårt samhälle. Väldigt många jobb hörde vi igår. Och här tror jag att vi tillsammans kan verkligen skapa långsiktiga strukturer där snabbheten i omställningen ökar genom att digitalisera snabbare och hitta klimatsmarta lösningar. Mm. Den här punkten heter ju faktiskt Need for Speed. Och vi pratar snabbt, snabbt. Vad är snabbt i sammanhanget? Ja, ett vanligt forskningsprojekt är ju ungefär 2 till 3 år inom det här programmet. Och för oss är snabbt, ja, men kan vi få en lösning från idé på papper ut i produktion på den tidsperioden, då är det snabbt. Mm. Håller ni med om det, ni andra? Ja, vi har ju bett våra projekt när de får, de ansöker hos oss då, i det här fallet representerar programmet. Och då ansöker de om projekt, de har en bra idé, de har pratat med industrin och sett vad finns det för behov, vad kan vi göra med värdekedja, vad kan vi göra med ny teknik, vad kan vi använda AI till. Och tar de den här projektet och säger vi till dem så här, men ni får de här pengarna förutsatt att ni inte bara levererar en rapport om 3 år, utan att ni om 1 år kanske har paketerat något av det här som ni har gjort, era tankar, idéer, och ger det till oss så att vi kan föra det ut till små och medelstora företag till exempel, kanske redan efter 1 år. Och sen kanske fyller man på med det här resultatet. Och nej, nu har vi kommit lite längre, här får ni lite mer information, så att man redan under projektets gång se till att få ut kunskap, och då blir det snabbare. Och då vänjer sig också industrin med att ställa rätt krav, ha en rätt dialog. Och det ligger lika mycket på industrin att söka information som det ligger på högskolorna och de här instituten som finns att dela med sig av informationen. Så att det är ett samspel. Anna, du var på väg att säga något. Ja, nej, jag tänker att speed är ju inte ett självändamål i sig. Det är ju resultaten som skapas både i företagen och hos akademin som gör att den här snabbheten är viktig. Men bygger man långsiktig tillit, man har bra upparbetade relationer mellan akademin, det är olika kulturer. Industrin behöver ju faktiskt ha en kultur av samverkan där man klarar av att ta emot de här forskningsresultaten och omsätta dem, till exempel genom att projektifiera själv i koppling till forskning. Sen ser ju vi väldigt mycket att när man jobbar tillsammans kring teknik, då är det ett lärande. Företagen får tillgång till ny kunskap. Man kan jobba med studenter, man kan till och med se att här finns det möjlighet för en ny tjänst. Så studenterna växer in genom forskningsprojekt, genom exjobb och annat. Och företagen ser att man behöver tillsätta nya roller genom att jobba tillsammans med akademin och genom de olika labbmiljöer och institutsmiljöer som finns. Så det är jätteviktigt. Och någonting som är väldigt viktigt där också är ju att kunskap och kompetens, att företagen har kunskapen och kompetensen att kunna ta emot tekniklösningar som kommer ur forskningsprojekten. Och där kommer de här insatserna som Johan nämnde in och är väldigt viktiga, teknikworkshoppar och olika typer av kurser och utbildningar för industrin också. Och vi märker också att förstår man tekniken, man vet hur man kan använda den, då går det mycket snabbare, då får man upp speeden. Det här är ju ett skattefinansierat projekt. Ett över 10 år långt projekt, och nu ska jag vara lite elak här. Hur vet man som svensk att man får tillbaka det som man har investerat? Det är väl cirka 1,2 miljarder, va? Från statens sida till programmet så går det ut mellan drygt 500 miljoner kronor, en halv miljard. Vi kommer väl kanske landa på 550 eller någonting i slut när vi är färdiga då, efter 12 år som det här programmet pågår. Mm. Från industrin kommer det lika mycket. Så 50% av insatserna i de här 1,2 miljarderna är industriinsatser. I form av deras arbete, i form av kontanter, i form av programvaror, i form av det de gör. Och jag kan tycka att om industrin är villig att satsa så mycket pengar, då tror jag att ändå det är någon form av indikation på att det här är viktigt för samhället, för de här företagen. Det är de som tillhandahåller våra jobb, det är de som betalar skatt och som faktiskt ser till att utveckla vårt samhälle, bygga de produkter som vi vill ha. Programmet har också byggt en väldigt stark forskning i Sverige kring produktion och som är världsledande idag. Och att stärka Sverige som forskningsnation, det tänker jag också är en viktig aspekt i det här. Gör oss starka.
Och jag tror också att det krävs om vi ska klara hållbarheten och omställningen. Det är många företag som faktiskt inte vet hur man ställer om till en klimatsmartare produktion. Och då är den här forskningen helt väsentlig. Att man jobbar tillsammans, man lär tillsammans med akademin och tänker långsiktigt på Sveriges konkurrenskraft och hållbarhet. Och där tror jag att det är väldigt viktigt. Företagen lägger mycket pengar själva på R&D, på utveckling av nya produkter. Men det är ju liksom målen som sätts på produktionsutvecklingen som gör att vi kommer att klara det här med cirkularitet och genom digitalisering. Har vi pratat om några konkreta exempel som har mynnat ut? Nej, men jag skulle kunna ge lite exempel från projekten. Och det kan vara allt ifrån nya robotiklösningar som kan möta industrins behov av flexibilitet och dynamisk produktion i och med att produktlivscyklarna blir bara kortare och kortare nu för tiden. Vi har AI som hjälper till att övervaka produktion och kontrollera så att ingenting går fel. Mycket kring 3D-printing i nya och hållbara material. Men så mycket projekt som dyker ner på djupet i tekniklösningar. Men även projekt som är lite mer övergripande kring att få till cirkulära flöden där de här teknikerna ingår. Att titta på certifieringar och så vidare. Jag har en liten notering här att jag skulle komma ihåg och fråga er om ni har något exempel där man kanske krympt en starttid från 4 år till ett halvår. Om det finns någon skillnad mellan Stockholm och Göteborgs företag, alltså regionerna här. Några tankar? Jag skulle inte säga, som vi har sett i alla fall forskningsprojekten, att det är regionsbaserat. Men någonting som kanske förvånade oss lite grann i projekten, det var att vi tänkte att de stora företagen, de är duktiga på att ta sig an teknik och få in det i produktion. Men och att de små företagen kanske skulle liksom ligga lite efter. Men så är det faktiskt inte, utan de små företagen är väldigt duktiga på att anamma ny teknik och kanske till och med ibland är mer flexibla och snabba än de stora företagen. Så länge de förstår tekniken. Mm. Så det handlar mycket om kompetensutveckling. Och där har ni jobbat mycket också med små och medelstora företag. Ja, verkligen. Och där ser vi att man behöver ha olika arbetssätt beroende på om man jobbar mot stora eller små. Scania och Volvo CE till exempel, de är ju excellenta när det gäller att verkligen suga upp forskningsresultat, lära sig, använda det som en både avancerad trendspaning men också att omsätta det i kunskap och utveckling i företagen. Och sen har vi de mindre som kanske inte kan gå direkt in i ett forskningsprojekt ofta, utan där paketerar man ju lättare lösningar för dem. Det kan vara genom att illustrera genom testbäddar. Det kan vara att hitta arbetssätt som till exempel ett spel för lärande där man engagerar personalen. Så att det är viktigt att det finns finansieringsformer där vi faktiskt kan jobba och anpassa utvecklingsmöjligheterna mot den målgrupp vi jobbar med. Jag fyller på där, för att det här samarbetet och samverkan som ni bägge två lyfter då är ju nyckeln till det här. Det var ju också det grunden egentligen i de innovationsprogrammen som är startade. För att det är väldigt svårt, även om de många små företag är duktiga på detta, så är det väldigt svårt att ha utblick. Det kan behövas en brygga ut till resten av världen. Det kan behövas någon organisation som finns där alla samverkar. Man jobbar gemensamt i projekt. Man träffas, annars får man göra allting själv. Och det är klart att den här nya geopolitiska situationen är ju inte positiv för samverkan. Och då är det väldigt viktigt, tror jag, att vi åtminstone inom Sverige kan få våra företag och våra högskolor att samverka på ett bra sätt. Jag tror att den här typen av program, det är ju en katalysator för det. Det finns lite pengar för att verkligen få till framåtriktad samverkan så att man kan se var ligger forskningsfronten. Jag hade möjlighet att vara Davos här nu för några veckor sedan och lyssna på kring AI. Och man ser hur det här ska utvecklas i en positiv eller negativ riktning. Den typen av information, den är möjligt att några få företag i Sverige har tillgång till den, men det har ju inte de flesta företagen. Så därför tror jag att den typen av program, samverkansprogram, där man sammanför alla högskolorna, det blir inte så mycket konkurrens, det blir mer samarbeten, den är superviktig för Sverige som konkurrenskraftig nation. Mm. Sen tror jag den här samverkan, vi jobbar ju med produktion, det är ju extremt öppet. Det är väldigt få konkurrenssituationer och man vill dela kunskap. Man vill lära tillsammans och man vill utveckla. Ska vi klara resilienta värdekedjor till exempel, då behöver vi jobba tillsammans och verkligen stärka konkurrenskraften ihop. Så det är väsentligt. Hur viktigt är det att tekniken har den här typen av experimentella program?
Ja, det tror jag är väldigt viktigt för att vi ska kunna våga hitta nya lösningar och få fram det här som verkligen är cutting edge. Och där kommer ju testbäddar och våra labbmiljöer in mycket också, där vi kan bedriva de här experimenten tillsammans med företagen och testa innan det kommer ut i produktion. Mm. Man ska komma ihåg att företagen vet ju ofta inte själva vad behovet är och inte heller den tekniska lösningen. Så att jobba tillsammans utforskande är jätteviktigt. Företagen kommer till oss med behov och pratar med kollegor i branschen och med andra företag och säger vi har den här utmaningen. Kunde de köpa det på marknaden så skulle de göra det. Det är ju självklart. Men i vissa fall så är det erfarenhetsutbyte, tänka tillsammans kring teknik och testa teknik i lagmiljöer som leder fram till att man faktiskt får det bästa, mest optimala resultatet. Och därför tror jag att den här typen av program där man också har olika inriktningar på teknikområden är så viktigt framåt. Alla program är ju 12 år. Och det här är slut nu. Vad händer sen? Nu hoppas jag att det ska bli en ny generation program som bygger på missionstänkande. Så att man har ett stort långsiktigt mål, sett en person på månen typ. Och att det var ju tydligt i alla fall. Formulera, ja, det var ju tydligt. Och här är det svårare att formulera. Det finns några ansökningar nu till program inne. Vi hoppas att det här under våren kristalliserar ut sig att den här typen av samverkansprogram ändå kan fortsätta i någon form. Annars tror jag att det är ganska kritiskt. Vi har ju en del av vårt program som handlar om fortbildning. Vi har skapat ett program som heter Ingenjör 4.0 som har brutit ner och kunskap till små moduler. Och sen så jobbar vi tillsammans med företag som då deras anställda kan lära sig under arbetstid i princip och utveckla sig på de här områdena som kan bli lite svåra, så nya digitaliserade lösningar, AI, sånt där som man kanske inte hinner ta ett halvår ledigt för att sitta och läsa kurser på nätet eller vad det är man gör. Och den här typen av tillgångar, och om de försvinner, om den här forskarskolan försvinner, nationella forskarskolan försvinner, det är klart att det blir ett avbräck för kunskapsnivån i Sverige. Så att jag hoppas verkligen, jag tror att vi hoppas allihopa, att det här som är uppbyggt då ska kunna tas vidare i någon form framöver. Mm. Era förväntningar då? Ja, jag håller ju med Johan här att vi hoppas på ett liknande program som kan fortsätta att stärka oss vad gäller forskning och innovation. Och samverka med företagen och fortsätta bygga på det samarbetet kring alla högskolor och universitet i Sverige ihop med företagen och även instituten. Mm. Ja, men det är samma här. Teknikutvecklingen går så otroligt snabbt och hållbarhetskraven kommer tyngre och tyngre för varje år. Och där behöver vi verkligen jobba tillsammans. Så ett brett program för produktionsutveckling och komma ihåg att det är människan som faktiskt ska anamma tekniken och jobba med utveckling. Så att det måste finnas pengar för att utveckla människan i systemet. Mm. Vi tycker väldigt mycket om att se på möjligheterna här på Science Week och se vad man kan göra och så vidare. Samtidigt så har vi också bidrört att man måste ha insikt om det som är mindre bra. Och du började nämna vissa hotbilder. Jag menar, vad händer om man inte får till det här? Vi måste ibland våga prata om inte-frågan också. Mm. Om inte det här löser sig, om vi inte får igång programmen och inte kan hålla takten i omställningen. Men vi har ju, alltså det är ju 250 000 personer som är anställda i tillverkningsindustrin idag. Och i hela Sveriges industri är 500-600 000 som jobbar i, och gränsen där är lite suddig. Men de här personerna som då ska kunna konkurrera, vi har en demografi. Vi blir allt äldre. Det finns hälften så många 20-25-åringar som 30-35-åringar i Stockholm och Göteborgsområdet. Det vill säga att vi måste fortbilda våra lite äldre. Och då pratar vi 40 plus. Och vem ska göra det om inte kunskapen finns? Om inte de här programmen finns som bygger kunskap underifrån? Ja, då får man köpa in den kunskapen och då är risken att våra företag tycker att det är lättare att köpa den här kunskapen någon annanstans. Och då försvinner företagen ut, man lägger produktionen på andra ställen och på det sättet utarmas hela samhället.
Så ett typexempel nu på när batteriproduktion och elektrifiering, som ju är ett oerhört viktig del av hållbarhetstänket, att vi ska kunna förändra vårt koldioxidavtryck då. Om inte den kunskapen finns i Sverige, om inte råmaterialen kommer fram och kan användas på ett bra sätt, så försvinner ju det från Sverige till något annat ställe. Så det är ju oerhört allvarligt det du säger, om inte vi kan upprätthålla vår kunskapsskapande nivå. Någonting annat ni vill tillägga, eller tillräckligt mörkt det som Johan beskrev? Nej, jag tror också det att det kommer så många nya tekniker, det kommer så många startups med väldigt bra idéer, det går väldigt fort. Risken är ju att om det inte finns ett behov från industrin, när man faktiskt kan bli beställare av de här nya lösningar, så att de kommer in snabbt, kommersialiseras och vi suger upp det här i utveckling och jobbar tillsammans för ett konkurrenskraftigt Sverige, då är risken att vi hamnar, de här företagen hamnar någon annanstans. Man flyttar dit, det finns en marknad. Så vi har bara att vinna genom att jobba tillsammans med omställningsfrågorna. Det finns ingen tvekan om det. Och hålla vår personal i utveckling. Så när det gäller forskningssamverkan, så är det en stor del av det är ju lärande. Det är inte bara teknikutveckling. Att man deltar, man utvecklar sig själv. Och att våga se på kompetensutveckling som inte bara att sitta i ett klassrum, utan att delta i ett forskningsprojekt är ju kompetensutveckling också. Sen måste jag nämna att när man jobbar på en högskola och varje dag möter unga människor, 19, 20, 25 år kanske, som brinner för att jobba med teknik och som är entusiastiska och nytänkande, då känner man hopp snarare än hot, ska jag säga. Vad roligt att höra. Jag tycker jag var en bra slutkläm på den här dialogen. Tack så mycket Johan, Anna och Anna för att ni kom hit, och lycka till. Tack så mycket. Tack.